Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det fredag och klockan är 20:20. Jag har legat hemma sjuk, eller båda vi har gjort det. Men nu är vi på bättringsvägen. Jag hade feber igår, men nu jag känner mig piggare. Men det låter lite att jag är förkyld. I got things to do, så jag kan inte ligga ner i sängen allt för länge. Så är det ju. Det är ju lite saker som händer i livet just nu. Och då kan man inte vara sjuk. För att det är faktiskt så, det här har inte jag sagt. Men det är faktiskt så att Memphis ska flytta till ett nytt stall. Han har stått på det här stallet i 2 år. Och jag köpte honom i november. Och nu så är det dags att flytta till ett nytt stall. Vi ska hänga på en av våra hagkompisar som ska flytta. De som är i Memphis hage ska splitta upp åt olika håll. Så att då hänger jag med den här hagkompisen till det nya stallet. Och det gör ju att det blir lite lättare också att byta stall när han har sin hagkompis med sig. Liksom, de kommer stå i box bredvid varandra, hjälper min röst bredvid varandra. De kommer gå i samma hage, så att det blir väldigt mycket enklare att byta stall. Liksom. Så att det känns ändå bra. Men jag är väldigt nervös. Det är liksom att lära sig ett helt nytt ställe. Det är nya rutiner, nytt folk. Så mycket info att ta in. Så att det är lite overwhelming. Men det kommer bli bra. Och det kommer bli kul. Kul med något nytt. Jag behöver ju då helt enkelt börja packa. Som tur är så har inte jag så mycket grejer. För att när jag köpte Memphis så rensade jag. Och bara tog det saker som jag var intresserad av och så. Och sen så har jag inte köpt så jättemycket nytt. Men ja, det måste packas. Så det ska vi påbörja idag. Och vi kanske inte blir klara. Så jag har 2 skåp egentligen. I stallet. Och sen så har jag lite vid boxen typ. Och det är egentligen det. Sen så har jag ju några höbalar. Jag har några spånbalar. Så det är egentligen inte jättemycket. Så att jag är optimistisk och tänker att jag ska bli klar med det idag kanske. Och så ska vi åka förbi det nya stallet också. Och kolla lite, jag var där för några veckor sedan. Men jag har redan börjat glömma lite. Så att jag vill så här refresh my mind, kolla in boxen. För att nu har jag liksom fått bestämt box och sådana saker. Kolla lite ifall det finns upphängning för hink och sådana saker. Och Karl har inte sett stallet. Så det blir kul. Och idag är det mulet. Så jag hoppas att det ska vara lite skönt väder att jobba i, så att säga. Fast det är typ 26 grader. Det är klart. Ja, fy. Ja, vi får åka och köpa oss en Red Bull på vägen. Och jag har fått med... Alltså du fattar inte hur mycket IKEA-kassa jag har fått med mig av dina föräldrar. Alltså... Det är... Mina föräldrar? Ja, när jag hämtade pojkarna. Så att jag är kittad, så att säga. Där har vi gummibåten. Ett spontanköp av mig. Här har vi alla IKEA-kassar. Skräp har vi slängt. Köpt oss lite tilltugg. Hunddricka. Nu bjöd vi oss till stället. Ska vi se här, ska ta och märka upp mina. Vad ska jag skriva? Lisa. Vi kan ta ut påsarna i bilen nu och gå upp och kolla mina skåp och börja lägga över där. Okej då. Mina skåp. Så att det här har jag. Här är egentligen vintertecken. Och sånt. Och sen här bara lite tjufrös. Så att jag har egentligen inte jättemycket grejer. Mycket grejer kan vi stoppa i de här. Thank you.
jobbat. Mm. Åh, Jesus, fattar du att allt här ska in i vårt förråd? Va? Nej. Nästan. Så att här har jag lite grejer. Regntecken. Lite stuff. Jag får typ packa i de här. För jag har typ slut på hinkar. Eller vad heter påsar. Den kan jag ta bara som det är. Ja, ska vi slänga det nu eller? Ändå bra att mina grejer får plats i en omgång faktiskt. Det är ändå godkänt. Tycker du inte det? Jo. Jo. Här har vi nya stallet. Nice. Hjälp. Okej, det ska vi se. Vi har box 21 och 22. Mm. Så. Här har vi då Memphis box. Nej, vad sjukt. Jo, vad bra. Det finns upphängning här. Så det löser sig. Snyggt. Så att det här stall, eller vad säger, den här gården har ju 3 stycken olika stall. Lilla stallet, mellanstallet och stora stallet. Det här är lilla stallet då, som de har fixat till. Det är nog ganska nytt, tror jag. För det var ett bom och hinderförråd innan. Så de har gjort dem. Så att här kommer vi stå. Och Memphis kommer ju stå bredvid hagkompisen från förra stallet. Så det blir ju kanon. Det blir jättebra. Nu är det som en sån gummimatta här. Ja, de har redan fixat här. Så har vi kammaren. Nu ska vi se vilket skåp man ska ta då. Det här var det ledigt. Ska jag ta den här kanske? Ja, det kan jag väl göra. Så nu tar jag väl och helt enkelt då vi ska börja bära in lite stuff. Spännande. Jätteläskigt detta ju. Alltså, men det blir kul. Det är roligt. Det här skåpet får bli mitt. Jag hade ju krokar, det var ju trevligt. Vi kör lite mukbang. Vänta, jag måste bara få äta lite först. Nu har vi då flyttat det mesta av grejerna. Jag har lite i bilen, alltså det är typ så här vintertecken och sådana saker. Så att de kommer jag typ behöva ha i förrådet här och typ ta ut och ta hem lite periodvis. För att det är inte lika mycket, alltså vi var ju väldigt bortskämda här i det stället jag står i nu. Med liksom skåp, jag har 3 skåp liksom. Jag har bara fyllt 2, men jag hade 3 skåp liksom. Så det är ju trevligt, men det har vi inte nu. Det är väl lika bra. Testa en gång utan att suga in. Men. Klarar du inte av det? Vad jag ska säga? Jag minns inte som jag sagt, alltså såhär, varför, alltså, varför ska du flytta? Det är såhär, egentligen hade inte jag plan på att flytta. Alltså såhär, det är ju för att de som Memphis står med i Hage här, som vi, det är stallet som jag är nu, de ska åt olika håll. Någon ska flytta hem och bygga stall och såhär, så att då blir det ju att jag är kvar annars. Och jag som tänker på Memphis välmående vill ju att han ska fortsätta gå med någon som han känner redan. Så att då kändes det typ lättare att, men då hänger jag med en av hans kompisar till det här nya stallet.
för att han kommer fortsätta att få gå med den kompisen. De går väldigt bra ihop och är kompisar. De kommer stå i box bredvid varandra. Så att det gör ju det hela mycket lättare liksom att byta stall. För att han kommer ha en liten kompis att hålla i handen liksom. För att hade jag stått kvar så hade jag behövt sätta ihop honom med någon ny kompis. Och det känner inte jag att jag pallar med just nu. För att nu har jag han hästar han trivs med. Och då vill jag att han ska fortsätta gå med någon av dem så länge som möjligt liksom. För tidigare så har inte han trivs och så att han har rymt och sådana saker. Men nu har han blivit så lugn och snäll och trivs liksom. Så att då vill jag fortsätta och ha det så liksom. Det är nu dagen efter. Alltså jag tog verkligen ut mig deluxe igår. Så att idag, alltså jag är så trött, ont i huvudet och jag är bara såhär. För liksom jag var ju inte helt hundra då. Alltså helt frisk liksom. Så att det märker man nu att man har tagit ut sig. Igår så promenerade jag honom, Memphis, på kvällen. Men alltså idag, jag är helt död. Jag vet inte om jag kommer kunna rida. I och med att jag inte är helt frisk liksom. Är inte. Och sen så gick jag inte de senaste dagarna, det har varit vidrigt kvavt. Alltså det funkar liksom inte att rida. För det är liksom, solen är inte framme, men det är så kvavt och det är varmt. Alltså det är... Nej, alltså Memphis kom in svettig från hagen av att bara stått ute liksom. Men nu så ska jag i alla fall iväg till Hööks. Jag ska köpa lite grejer. Jag såg att de hade så här kampanj på fluggrejsimojs. Så jag måste köpa flugmedel för att den kostar ju typ 400 spänn eller någonting vanligtvis. Men nu så kostar den typ 240. Så att det ska jag införskaffa mig. Jag behöver köpa pälsglans. Jag ska köpa en lädergrimma för att det vill jag ha när jag lastar och bara generellt, jag har ingen lädergrimma och det är liksom bra att ha liksom för säkerheten liksom, så det ska jag inhandla. Hööks har ju sådana, alltså ganska billiga liksom, jag behöver inte köpa de värsta liksom, och det är fint dessutom. Nej, så jag ska iväg och kika lite, så får vi se vad jag kommer hem med. Okej, så det vart ju en liten fail. Allt flugmedel vart ju slut. Så att då var det helt meningslöst. Eller ja, jag köpte ju några andra grejer. För jag behövde ju pälsglans. Så då köpte jag från det här märket denna gången. Effon. Inte haft det. Köpte jag snoddar för att de jag har haft, alltså de är så dåliga. De bara går sönder hela tiden. Så att jag köpte såna breda. Och sen. Du kan hålla kameran. Sen köpte jag den här grimman. Den var jättefin med så här mässingdetaljer. Vita sömmar, det tycker jag är snyggt. Så, det är från Fairfield. Så den kostade 429. Så det var affordable för en sån här. Så jag är nöjd. Och Memphis blir snygg. Det är nu lite senare. Jag har legat alltså, halvdöd hemma i några timmar sedan vi var på Hööks. För att jag har som sagt ont i huvudet. Men nu är jag på väg till stallet igen för jag ska fylla vatten. Och sen begär jag mig hem och typ köper godis och ska dö i soffan igen. Imorgon så är det ju söndag. Och sen går jag liksom in på min sista vecka här. Vi kör ju hästarna på fredagen. Så att det är inte ens en vecka, det är mindre än en vecka. Det känns ju ganska sjukt, alltså såhär, för att jag är ju trivts här, alltså så att det inte var så, liksom. Meffe! Hallå! Nej men tjena! Tjenare! Jag tar det försiktigt i backen här, du. Oj, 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 oj! Nej men! Hej! Hej på dig! Ska vi gå ner? Ja, oh. Alltså hans täcke
Där ser ni. Hela rumpan är bar. Det är typ ingen mening att han har det här ens. Alltså kolla. Vi har täckesbitare. Alltså, Meffe, vad har de gjort med ditt täcke? Alltså det är verkligen så. Det spelar ingen roll vilket täcke han har. Alla glider på sniskan. Alla. Och liksom, han är ju ändå alltså, grov liksom. Han har lagt på sig mycket muskler och sånt. Så att jag behöver ju ha den här storleken på han. Ja, nu kommer de andra. Dennis, bete dig. Han behöver ju ha den här storleken, han blir alldeles för tajt. Han behöver liksom svängrum i täckena. Ja, hej. Vad ska jag göra med den här skylten liksom? Det är bara slänga sen. Ja, Kajsa. Det är bara slänga sen. Ja, men hallå, jag vill ju... Alltså det är verkligen så varje gång jag kommer. De här svärmar runt mig. När jag vill vara med Memphis. Alltså tyvärr hörni. Alltså, I'm not here for you guys. I'm here for my boy. Alltså Dennis har lite svårt för det här med liksom hålla distans. Alltså. Du är söt. Det är det ju, men... Ja, du är ju en liten framsunge. Nej, så det här är liksom sista versen på det. Men alltså, Dennis! Men jag tänkte ta avslut den här videon nu. Ni kommer få hänga med på den här flytten, såklart. Det blir spännande och roligt. Ni får skoja ett länge tills vi avslutar. Hejdå!